Årsrika samtal är en samtalsserie som kan användas i grupper och studiecirklar tillsammans med Bilda. I 5 avsnitt får vi möta människor i olika åldrar och prata om livet. Hedvig. Nathanael. Mariam. Ninos Josef. Lena Hilding Karlsson. Gunnar Andersson. Barbro Dahlbäck. Vård Blomqvist. Vad är det bästa i livet enligt Gunnar? Vad är det bästa i livet? Ja, det måste väl vara kärlek, va? I alla dess former. Tycker jag nog. Ja. Att vara med mina kompisar och leka med Moa. Mm. Är det en av dina bättre kompisar? Ja. Mm. Jag säger nog även på den frågan alla kompisar man har, eller alla kompisar jag har som man kan vara med och ha kul. Då är det bra. Just nu, det bästa i livet är att jag hoppas komma få gå till kyrkan igen. Men jag har saknat väldigt mycket. Sen en annan sak som jag är väldigt glad för är att det finns böcker att läsa. Och alltså böcker har betytt så oerhört mycket för mig i hela livet. Mm. Och jag vill alltid ha en bok liggande som jag vet att nu kan jag ta den när den här är slut. Så att jag vet inte om det är så på frågan, men det är så det är. Bästa med livet om man mår bra och man är lycklig i sitt liv. Okej, det kan hända massa saker. Det finns inte något som ska vara hela livet lyckligt. Men bästa med livet om man lever i fred. Alltså tycker jag, om jag jämför med andra, det är stor skillnad. Det räcker. Till exempel, vi också tillbaka i mitt land. Bara om jag går ut och jobbar så jag tänkte jag kanske idag jag kommer inte hem tillbaka. Okej, okay. Dagen efter, på morgonen, hela, det var inte bara jag, hela folk som sa det. Okej, vi lever en dag till. Så dagen efter, och det här gjorde massa illa. Så bästa med livet, alltså, det räcker att här man vet att man bor i tryggt. Så sånt, okej. Jobba och tillbaka hemma och inget som kommer säga någonting. Mm. För mig, bästa med livet är att man lever i fred och är tryggt. Det är viktigt också. Plus hälsan som vi har sagt också. Man mår bra och inget sjukdomar och sånt här. Mm. Ja. Det har jag väl svarat på redan. Det är ju att leva. Ja. Och naturligtvis att få vara frisk större delen av livet. Mm. Det bästa med livet är att leva. Det bästa med livet är livet själv. Mm. Att man får leva. Att man får finnas. Att man får ha en mening. Med sitt liv, i sitt liv. Att det är värdefullt. Att det har... att det är, att det pågår. Att det matar på. Jag tänker inte att det bästa med livet är höjdpunkterna. Utan för mig tror jag det bästa med livet är vardagen. Mm. Sen är du, vill jag gärna ha höjdpunkten också, givetvis. Mm. Det bästa med livet är att jag får leva det.
det är att jag får chansen att just jag får leva det här livet och att jag har ett så bra liv som jag faktiskt har. Och att jag har fötts in i ett sånt bra liv. Det är inte alla som har. Och vad innebär livslust för dig? Ja, men det innebär nog att man tycker det är kul att vakna på morgonen. Och jag är väldigt förtjust i att ha projekt. Alltså att se fram någonting. Och därför har ju det här året varit ganska jobbigt tycker jag. För man har inte kunnat haft så mycket projekt. Va? Men just att ha någonting att se fram emot. Det tror jag är jätteviktigt. För att annars blir ju livet ganska tråkigt. Om man inte har någonting, några ljuspunkter framöver. Då. Och jag tror att det är viktigt. Inte minst i min ålder tror jag det är viktigt att ha projekt. Alltså. Jag tror det. Mm. Går man hem och sätter sig och nöjer sig med det, det tror jag inte är bra. Mm. Så livslust för dig tar sig i uttryck genom projekt? Ja, så kan man säga. Mm. Jag kan berätta om ett projekt som jag håller på med just nu. I slöjden så fick vi göra någonting, en liten figur som, ja, den kom ju egentligen då färdigsågad kan man säga. Jag är helt säker på att ni vet, den kallades TV-tranan. Det var en trana, en väldigt smäckig trana med näbben precis rakt upp så här. Jag tror nästan väldigt, väldigt många människor i min ålder har gjort en sån där i slöjden. Mm. Och den har jag som projekt just nu. Mm. Ja. Leva. Leva och ha det bra. Ja, det sa jag väl nästan. Det är dagarna man är väldigt ensam. Det är dagarna och ingen ringer. Då tar jag fram min bok. Just nu läser jag Niklas Rådströms senaste bok. Den borde alla läsa. Den har en liten konstig titel som jag inte ska blanda mig in i. Men alltså då känner jag mig väldigt tillfreds när jag får läsa. Och sen gillar jag också högläsning. För det har jag gjort i flera år där jag bor. Mm. Livslust kan ju också vara kaffe och en hembakad bulle. Det kan också ha livslust. Mm. Eller som jag fick vara med på för ett par veckor sedan. Min dotter skjutsade upp mig till stadsparken. För jag hade sagt att jag ville se vitsipporna en sista gång. Och där var miljoner vitsippor. Men där var också mitt barnbarn nummer två med sina två flickor. Två av barnbarnsbarnen. Jag har fyra stycken. Det var en livslustupplevelse. Livslust för mig är att man vaknar på morgonen och bakom all den där morgontröttheten så är man fortfarande glad att man kan få stiga upp ur sängen och man ser fram emot dagen som kommer. Man vill leva ut det bästa av livet. Man vill leva ut livet till fullo. Ja, just nu det är att jag stiger upp var morgon och att knäna håller. Solen går upp. Men sen blir det ju att man dalar lite under dagen. Och det hör till. Glädjen att leva. Att vara. Att få vara med om, att få lära sig nya saker, att få uppleva saker. Att få träffa människor, att få vara tillsammans med familj, vänner, vara i naturen. Nu när det är försommar, att få se växtligheten. Att få se alltså, att livet pågår, att livet är och att jag får vara med. Tacksamhet. Tacksamhet och förnöjsamhet.
livslust. Att kunna se, ta de där små händelserna och bara njuta av dem en liten stund. Det försöker jag nog göra ganska mycket. Hitta de tillfällena. Det är livslust. Mm. Inte stora saker i det heller, utan de små sakerna på varandra. Det är livslust. Ja, jag vet inte vad jag ska säga på den här frågan faktiskt. Inte. Mm. Men om jag istället frågar dig så här. Mm. När mår du riktigt bra? Det finns vissa saker som gör mig att jag mår bra. Mm. Jag spelar musik, så när jag är på scenen och spelar framför publik, där jag mår riktigt bra. När jag är i kyrkan, speciellt mässorna, där jag mår väldigt bra också. Eller hela kyrkan när jag är där inne. Okay, det, så den traditionella som jag kom, var kyrkan nästan allting. Om jag vill repa så vi hade platset bara kyrkan. Biblioteket var bara kyrkan. Så hela tiden vi uppvuxte, hela tiden där, vi hade inget plats. Så det har kommit plus mässan och sånt här. Och när man är med familjen också, om jag ser hela mina familjen mår bra, de hela är bra, så där blir jag mår bra också och blir lycklig med livet. Och, När mår du riktigt, riktigt bra? Jag mådde riktigt bra till exempel i lördags. Då var min äldsta dotter med hennes familj uppe i, de bor i Lund och de var här och hälsade på. Och då gjorde vi tillsammans en västgötasväng. Jag är nämligen född västgöte. Och då åkte vi runt till alla de ställena som berörde min barndom, kan man säga så. Och åkte och besökte mina föräldrars gravar och så vidare. Mm. Det var en härlig dag. Mm. Det låter väldigt härligt. Det var riktigt kul. Problemet var att vi aldrig hittade någonstans där vi kunde få en kopp kaffe. Det var enda bekymret. Någon fyller år i familjen. Ah, vad händer då? Då får vi äta tårta och så. Mm. Och så blir man lite överraskad själv för vad de andra har ätit. Hur känns det i kroppen då? Det känns bra. Mm. Vad härligt. När fyller du år? 3 januari. 3 januari. Då är det vinter ute. Mm. Är det kul att fylla år på vintern förresten? Ja. Det är nog om jag är med mina kompisar och står och lagar någon god mat och sjunger med till någon bra musik. Då lever man. Det låter väldigt, väldigt härligt. Ja, det är när jag har sovit riktigt, riktigt bra. Det är inte så vanligt att jag sover så bra. Och att jag vaknar på morgonen och känner att en ny dag. Och då, då tycker jag att livet är positivt, alltså. Så kan man väl säga. Jag vet inte om man kan uttrycka det på något annat sätt. Tiden på dagen? Ja, då är det på morgnarna. Ja. Och när jag får dricka kaffe och har en god bulle eller så. Det är... Det är, man behöver inte så mycket på gamla dagar. Utan det är, komma till Immanuskyrkan och dricka kaffe och en och annan hälsa på en. Det är väl jättebra. Ja. När jag
få påta i min trädgård med en god ljudbok i öronen och solen skiner och det är varmt och skönt. Då mår jag riktigt, riktigt bra. Eller när jag ligger i min soffa hemma, tittar på en god tv-serie. Eller när jag äter en god bit mat med min man. När jag är på mitt arbetsplats, när jag är bland människor. Jag mår riktigt, riktigt bra ofta, faktiskt. Mm. Det är när jag är omringad av människor som tycker om mig och som jag tycker om. Då mår jag bra. Mm. Det här var några tankar omkring ämnet livslust. Och nu är frågorna era. Vad är det bästa med livet? Vad är livslust för dig och hur tar det sig i uttryck? När mår du riktigt bra?